När Per Lennartsson hörde att det blippade till i telefonen på fredagen, vad trodde du att det var då? Ja, du menar inför anmälan? Ja, eller hur fick du reda på att du skulle bli uppsatt på massa hästar på Åby en torsdag kväll? Nej, men Robert ringde och frågade eftersom han var avstängd och då sa jag aldrig i livet, jag åker inte till Göteborg en torsdag. Men då, då sa han att han hade ja, 5-6 riktigt, riktigt bra hästar att köra då. Så att då... Men din första reaktion var liksom no, no way? Ja, nej. Jag har ju en egen rörelse hemma som jag måste fokusera på att sitta och åka runt och köra åt andra på det sättet. Det tänker jag inte göra. Men som sagt, det var så fina hästar och Robban tyckte väl att det var värt att åka. Annars har han säkert inte hört av sig heller. Va? Så att, ja, på den vägen är det. Så han lockar liksom med de godaste karamellerna i påsen? Ja, om man nu kan kalla det så. Men det ser i alla fall bra ut på pappret. Vad gjorde du på resan hit? Ja, inget annat än körde bil. Ingen radio eller podcast eller sånt där? Ingenting, jag är tyst i bilen. Jag tycker det är skönt. Hur påläst är du? Du catchar ju inte så mycket. Det är ju Tarsan och Robert Berg i princip som jag ser det, som använder dig som kusk. Jo, men jag åker liksom inte runt och kör bara åt andra normalt sett, utan jag fokuserar på min rörelse. Sen kör jag såklart åt andra när jag väl är på plats och så. Det är inga problem, men då är det också svårt att hålla upp liksom en massa andra tränare och amatörer och så som gärna vill ha uppföljning på sina hästar. Så att det har jag full förståelse för, men köra fina hästar, det har man ju absolut inget emot. Hur bra tycker du att du kör? Blir man bättre och bättre? Alltså, jag kan inte bedöma det, men det är klart att jag har väl kanske alltid haft den där förmågan att framförallt få hästarna att gå felfritt och sen hålla dem lugna och göra gedigna prestationer. Sen kanske jag inte är känd som att ha den som får absolut bäst fart på hästarna, men jag tycker det viktiga som sagt är att hästarna mår bra, att de tar sig runt felfritt i loppen och det brukar också ge resultat. Vilken är den bästa segerchansen idag då? Även om du vet någonting så har du väl hört någonting eller sett någonting eller bara känner någonting? Alltså jag tycker det var 3-4 stycken som ser riktigt bra ut. Nu kan jag inte namnen i huvudet utan jag får du berätta för mig. Men den i första V64-65 avdelningen där Hakon någonting, den ser ut att ha en lämplig uppgift i alla. Två strukna där också, så han har verkligen tre ben i mål. Ja, det underlättade ju en hel del. Det var värsta konkurrenten, kanske bägge värsta var strukna och så. Så att det ser ut som att vara en lämplig uppgift. Sen kan jag inte hästen, jag har bara sett den några gånger på sidan. Men ja, är den lika bra som den ser ut så då borde det vara bra chans. Men om vi säger så här då, för att sammanfatta. Hur ofta säger, eller har Robert Berg sagt till dig att det är 5-6 riktigt bra? Det har han aldrig sagt, men däremot så körde jag i Sundsvall för en månad eller två sen. Det var första gången han ringde bara och frågade om jag ville åka och då sa jag samma sak, aldrig i livet. Men då sa han till mig, jag har 4 stycken och alla 4 vinner, sa han. Och då sa jag, ja men okej, då åker jag upp. Och det var dagen innan tävlingen, var på torsdagen tror jag. Tävlingarna gick på lunchen på fredagen och jag vann med alla 4. Så att, han har ju någon form av känsla, pojken. Lycka till. Tack.